Mentorskap är en fantastisk sak när det fungerar. När det klickar mellan mentor och adept så är det nästan som ett riktigt, riktigt bra äktenskap. Men precis som det är svårt att hitta sin partner för ett äktenskap så kan det vara svårt att hitta rätt mentor och rätt adept och få den här kombinationen att funka. Nu kliver LinkedIn in på den här arenan. Det finns ju redan företag och organisationer som arbetar med mentorskap. Men LinkedIn tänkte väl att, hej, vi har ju tillgång till all den här datan om människor och vi vet ju att de är pigga på att leta jobb här och hitta arbetsgivare. Vi vet att de är pigga på att leta kontakter överhuvudtaget och bjuda på information. Varför inte se om vi kan göra någonting med mentorskap? Så det gör man nu, inledningsvis i Australien och San Francisco, men det kommer säkert att komma hit relativt snart. Då kickar man igång någonting som man lite grann brandar som Tinder för mentorskap. Alltså en matchningstjänst helt enkelt, där det baserat på algoritmer och all den kunskapen som LinkedIn har om dig, försöker matcha ihop dig. Och som mentor så kan du gå in och definiera att du helst vill fungera som mentor åt de som är i ditt närområde till exempel, eller de som är i samma bransch som du, eller att du kanske bara vill vara mentor åt de som är i ditt andra gradens nätverk för att du vill utöka ditt nät. Ja, du vet så här, man kan definiera, och sen som adept så kan du då gå in och så får du förslag på lämpliga mentorer för dig och så kan du swipa höger och vänster typ. Jag tror inte det blir höger och vänster swipe, jag har inte sett skärmdumpar på det här än, men man kommer i alla fall kunna säga vill ha, vill inte ha. Och om båda två då, både mentorn och adepten, kommer överens om att här har vi en match, ja, då kan man inleda ett mentorsarbete helt enkelt. Och det här är ju spännande och intressant av några skäl. För det första så hjälper det oss att få lite ögon på mentorskapet igen, vilket är viktigt. Så att redan innan LinkedIn lanserar det här hemma så tycker jag att du kan, om du inte redan är mentor idag eller om du söker efter en mentor inom något område, ta kontakt med en lokal gymnasieskola, ta kontakt med en högskola, ta kontakt med en branschförening. Det finns överallt behov av mentorer, så räck ut en hand där, tycker jag du ska göra. Men jag tycker också att du ska fundera på det omvända mentorskapet. Alltså där du faktiskt inte, du som gammal och klok, om det nu är det du är när du lyssnar på det här, inte nödvändigtvis behöver vara mentorn, utan du kan vara adepten istället. Therese Mannheimer, en väldigt klok kvinna, drev en gång ett företag som heter Brainspiration. Och deras tagline var ungefär så här: we don't know better, but we might know different. Alltså ett mentorskap 2017, det behöver inte handla om att du har varit med längre, att du har mer erfarenhet, mer kunskap och det stora kontaktnätet. Så, utan det kan lika gärna vara att du är yngre och har ett helt annat tankesätt och att du fungerar som mentor åt den här gamla gubben eller gumman, typ mig. Och jag jobbar själv så, jag har ett gäng ungdomar som är mina mentorer i områden som jag känner att jag behöver lära mig mer om. Och de i sin tur kan via sina kontaktnät leda in mig i världar som jag inte hade haft någon koll på överhuvudtaget annars. Så två saker ska du ta med dig. Det ena, det är mentorskapet i stort och hålla ögonen på vad som händer på LinkedIn. Men framförallt det omvända mentorskapet. Och om inget annat, läs på lite grann om hur mentorskap fungerar så att man får det här regelverket på plats, lite grann stödlinjer. För kom ihåg, det handlar ju inte om att ge svar och sådär, utan det handlar om att ställa frågor och leda framåt och låta adepten bli det bästa adepten kan bli. När du har förstått det ramverket, om du inte redan kan det, så kan du sätta dig ner med dina kids. Du kan faktiskt säga till din son eller dotter att snälla, skulle du vilja vara min mentor? Och så kan ni starta en resa tillsammans. Testa det. Omvänt mentorskap. That's the shit.